genom decimeter djupt vatten. Inte så långt, men genom decimeter djupt vatten. Nu kommer Lexie. Hepp, hepp! Fortfarande svårt att lämna tillbaka de verkligt goda bitarna. Nu slänger vi den i vattenpölen här borta. Häpp, häpp! I djupa vattnet. Nu tar vi en fjäderbeklädd en. En tredje försök. En fjäderbeklädd. Nu får hon ett nytt ställe. Nu får hon en lång. Det har hon svårt att markera rätt på. Hepp, hepp! Det har inte så lyckat kast, men det får hon ta. Nu har jag ingenting fler. Nu måste jag vända fler. Kanske 900 har sagt.